Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Kul att du är med mig här. Kanske det är morgon, kanske det är kväll, kanske det är eftermiddag. Idag händer någonting lite intressant, känner jag. Så jag känner en liten sån här spänd förväntan. Och det är helt enkelt så att det här är den andra inspelningen idag. Jag har i jättemånga år sänt live-sändningar på alla möjliga sätt. Och hade min internetuppkoppling här ute på landet varit mer säker, så hade jag faktiskt gjort de här bibelläsningsdagarna tillsammans med er live. Nu får jag istället spela in dem på min mobil och lägga upp dem. Men annars hade jag livestreamat dem, känner jag. Det är något speciellt. Det blir något speciellt med närvaro när man är i liksom stundens allvar. När man inte kan göra om, helt enkelt. Men väldigt, väldigt sällan. Så sker det som sker just nu. Jag är inte riktigt säker på vad det handlar om. Så att jag bara, jag bara följer med här nu. Så får vi se vad Gud vill. Men jag hade redan gjort liksom den första inspelningen. Och ärligt talat så just nu så håller den på att laddas upp på YouTube. När jag gick ut och satte mig med en kopp kaffe. Och så läste jag Stinnisen. Som jag hade glömt att läsa. Då var det som om någonting bara... Jag vet inte. Någonting med bara sa gå in och göra om sändningen. Jag bara, jaha. Men varför vet jag inte. Men vi får väl se. Jag har några minuter på mig och se vad detta beror på. Vi ska läsa Johannes evangeliet idag. Men det var någonting ju i Wilfrid Stinnesens bok Idag är Guds dag som fick mig att stanna upp, lyssna och nu då göra den här inspelningen. Då tänker jag så här. Kanske vet Gud någonting, inte kanske. Kanske vet Gud någonting om någon utav er som lyssnar, som då naturligtvis jag inte kan veta. Kanske är det någonting där i Stinnesens ord som behöver vara med här. Inte för mig, utan för dig som lyssnar. Och då känner jag att men då är det min uppgift att följa det. För det handlar inte om mig. Det handlar om att förmedla Guds ord. Det handlar om att lyssna till anden. Så jag ska faktiskt, innan jag börjar med Johannes evangeliet, så ska jag bara... någonstans dela det som på något vis fick mig till att stanna upp. Det kommer ur den här boken, kan man bara veta. Och det är en sån här bok där man läser om texter idag. Så idag på nationaldagen är det den 6 juni. Så står det i överskriften se med hjärtats ögon.
Och det handlar just om att vi kan bara se Gud ansikte till ansikte i himmelen. Men redan här som människor så kan vi med hjälp av hjärtat kan vi med hjälp av hjärtat se in i den djupaste verkligheten. Men den här meningen fick mig att stanna upp. Många människor är olyckliga därför att de aldrig blivit sedda av ett hjärta. Många människor är olyckliga därför att de aldrig blivit sedda med ett hjärta. Och i nästa mening så förtydligar han: ögon som inte har sina rötter i hjärtat kan bli en plåga för den som blir sedd av dem. Många människor är olyckliga därför att de aldrig blivit sedda av ett hjärta. Ögon som inte har sina rötter i hjärtat kan bli en plåga för den som blir sedd av dem. Och de orden ska jag ta med mig in nu i Johannes evangeliet. Kan jag på något vis i denna stund, under dessa få minuter, se med mitt hjärta, inte med mina ögon, utan med mitt hjärta, kan jag se texten, kan jag se händelsen, kan jag se i det här fallet Jesus då, med mitt hjärta. Johannes evangeliet 6, 44-47 är dagens text enligt bibelläsningsplanen. Då står det så här. Det är Jesus som pratar. Ingen kan komma till mig utan att fadern som har sänt mig drar honom, och jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Det står skrivet hos profeterna: alla ska bli Guds lärjungar. Var och en som har lyssnat till fadern och lärt av honom kommer till mig. Men ingen har sett fadern utom den som har kommit från Gud, han har sett fadern. Sannoliken, jag säger er, den som tror har evigt liv. Det är en sån där text som man får läsa flera gånger. Och vad säger han? Men jag vill stanna vid inledningen som känns så väsentlig. Ingen kan komma till mig utan att fadern som har sänt mig drar honom. Och jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Jag ser saker i bilder. Så om jag tittar med mitt hjärtas ögon, då är det ungefär som att om jag kan se Jesus som en gestalt som står framför mig, då ser jag att bakom Jesus står fadern. Han kan jag inte se, men han står bakom Jesus. Och mellan dem då, så är det då hela tiden anden som också är osynlig, som jag inte heller kan se. Och då är det ungefär som att det ser ut så här, bilden ser ut så här. Framför mig står Jesus. Bakom honom står fadern. Låt säga att fadern är ett ljus. Och så färgar vi anden röd, bara för att vi ska kunna se honom. Då är det precis som att fadern som står där har liksom den här röda andetråden som går rakt igenom Jesus hjärta. Och så är det precis som att det går en pil rakt in i mitt hjärta.
Det är som om fadern står där med en pilbåge. Så, så skjuter han liksom kärlekens ande, sanningens ande, rakt genom sin sons hjärta, rakt in i mig. Och så börjar fadern att dra så här. Börjar fiska hem med mig. Ungefär som när man fiskar. Han börjar dra in mig. Det ser ut som det är Jesus som drar i mig. Men det är det inte. Utan det är fadern bakom som står bakom Jesus som drar. Men eftersom pilen är sänd genom Jesu kropp. Genom Jesu hjärta. Rakt in i mitt hjärta. Så ju mer... Ju längre jag är indragen, inhovad liksom, som om jag var fisken. Ju närmare jag kommer fadern, så möter jag, till slut möter jag upp Jesus. Ja, för jag kommer inte till fadern om inte jag dras igenom Jesu hjärta. Ungefär så. Rolig bild. Men om jag är fisken ute till havs som livet är någonstans, väldigt sällan en stilla ocean, mer som ett stormande hav, och så kastar fadern ut linan där, tack, sätter det ankaret, det fiskedraget i mitt hjärta, och så börjar han dra. Och tittar jag på min egen historia så tänker jag att det började han redan. Jag började känna dragningen, om man säger så. Förmodligen så satte han den redan i ögonblicket som jag döptes. Eva Marie. Namnet förpliktiga. Han började linda in de bilder vid min konfirmation. Därför det är någonstans där känner jag att det är den gåva jag har fått. Det är bilderna som talar till mig. Som gör att jag begriper sakerna i bilder. Och 1999 när jag började meditera. Då är det, tror jag, att där. Då börjar han dra i mig. Sen drar han mig. Och sen dröjer det. Ända fram till för 3,5 år sedan. Nej, lite längre faktiskt. 2009. Så står jag plötsligt framför Jesus. Så den här dragningen. Och när Gud har liksom börjat dra, så förr eller senare på den här resan, kan ta ett helt liv kanske, så kommer till slut att stå öga med öga med Jesus, som han säger att ingen kan komma till mig utan att fadern som har sänt mig drar honom. Han är ju utsänd. Han är utsänd till mig. Och plötsligt så står jag inför den utsände. Och då är det han, Jesus det vill säga, som han säger där att jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Alltså, det är Jesus som låter mig uppstå på den sista dagen. Och jag tänker att den sista dagen, om jag inte har mött Jesus, om jag aldrig liksom har kommit fram till Jesus som i den här dragkampen med Gud, förrän jag är i dödsögonblicket, ja, men då är det kanske där som, när jag tar mitt sista andetag, som jag plötsligt möter upp Jesus, då är det kanske min sista dag. Eller så kan det vara som i mitt fall. Att jag plötsligt står inför honom i min mörkaste stund. I botten av ett totalt raserat liv. Och få glädjen och nåden att uppstå redan mitt i livet. Alla ska bli Guds lärjungar. Kanske blir vi det inte. Några kanske blir det i sista andetaget.
Några kanske blir det nere i dödsriket när han stiger ner där. Och andra av oss får glädjen att redan nu, här och nu, vara det och vila i det. Det är Gud som drar. Det är han som vet. Sannoliken, jag säger er, den som tror har evigt liv. Och på något vis så känner jag att det är målet. Att den här fiskehistorien, den är faktiskt en fantastisk bild, tänker jag nu när jag ser den framför mig. Det är, ja, tack Gud, då förstår jag varför vi gör en extra sändning. Jag hörde orden. Men det är som att när Gud då fick tag, han planterade det där fiskekroken som såg ut som ett ankare, visst är det fantastiskt, i mitt hjärta redan vid dopet, och sa hon är min. That's my girl, Eva Marie, hon är min. Jag skriver henne i min bok, hon tillhör mig. Och så drar han mig och så börjar han ge mig bilder redan i konfirmationen. Där möter jag meditationen första gången. Det är absolut en gåva jag får. Konfirmationsgåva. Och sen börjar han. Och så för 18 år sedan så känner jag verkligen. Vad är det som drar i mig? Vad är det som drar i mig? Som jag inte kan säga nej till. Jag måste följa med här. Jag kan inte stå emot det. Det går inte. Och så drar det, så drar det, så drar det, så drar det. Närmare och närmare Gud och mer och mer Gud i mitt liv. Tills jag plötsligt också möter Jesus. Och sen så är det som att den resan där är sin egen resa. När jag dras in i hans kropp. Så känns det. Och när jag plötsligt liksom stannar kvar och är i hans kropp. Då kommer en ny sorts dragning. Då är det liksom. Då är det som att jag kommit in i en ny kropp. Jag har fått ett nytt liv. Så nu rör vi oss tillsammans. Det är liksom för mig, jag kallar detta kvinnan i Kristus. Plötsligt är jag en kvinna i Kristus. Och nu så har jag liksom. Nu sitter jag i min tågvagn. Gudståget kallar jag detta. Roliga bilder här. Nu får ni alla på en gång. Gudståget. Han drar. Han är loket. Och så är min vagn kvinnan i Kristus. Och så. Nu. Så resten av livet nu så får jag en försmak av det eviga livet. Sen drar, känner jag, fram tills vi klickar i Jesus. Och när vi klickar i den kroppen och kan liksom få plats i den kroppen så är det verkligen som att få lov att återuppstå. Den sista dagen blev plötsligt mitt i livet. Och det blev många bilder på en gång här nu. Men jag är glad att han kallade mig till den här andra sändningen. För den här bilden tänker jag kan vara till hjälp. Kanske för många. Gud drar. Och det känner man. Man känner när han börjar dra. Och veta att det kan inte leda till någonting annat än närmare kärleken och ljuset. Ja, det blev lite extra långa också. Så. Tack för ditt tålamod, för att du lyssnar. Tack för att du är med mig på morgonen eller kvällar eller när det är du lyssnar. Tack så hemskt mycket. Det känns fint att dela den här stunden. Så känn efter om kroken sitter där i hjärtat. Känn om Gud fiskar dig och drar in dig. Sprattla inte emot för mycket. Det gör bara ont. Tack och hej.